Idag så är det fredag och idag så är det Funkisfestivalen. Så det var många som ville att jag skulle vlogga då, så det gör jag. Jag vaknade för en stund sen, så ja, jag sitter bara här i sängen och kollar Minecraft-videos faktiskt. Och ja, väntar på att de ska komma upp och väcka mig. För idag, oj vilket ljus det blev. Men idag så är jag ledig från jobbet. För ska man vara med i Funky så har de sagt att ja, då får ni vara lediga på typ dagen. Eftersom det håller på rätt länge på kvällen och så här. Så därför är man ledig på dagen. Och innan har det ju varit på onsdagar och då har man varit ledig dagen efter också. Men ja, nu ska jag bara kolla Minecraft och vänta på att de kommer upp. Och sen ska jag gå ner och äta frukost, tror jag. Men ni kommer i alla fall få vara med idag. Så får ni väl se. Nu så har jag tittat på Minecraft väldigt länge. Men jag har tagit på mig. Jag tog bara min kanin. Ja. Mm. Den här. Min sån här kanin One Piece. För att jag ska ändå ha på finkläder sen ju. Så då kan man gå runt i den här. Det är mysigt. Men nu ska jag gå ner och äta frukost. Nu har jag ätit frukost. Och nu ska jag ta min mobil först. Och sen, alltså, eftersom det är funkis idag så skulle jag ta det lite lugnt nu på vad heter det? Typ nu. Typ innan. Jag vet inte. Vänta. Vi ställer igen det. Och så skulle vi trycka på den här gula. För så här länge skulle jag få sitta vid datorn. Och för att, alltså, vi kör lite så bara för att jag har haft ont i huvudet. Så därför så har de bestämt nu att jag får sitta vid datorn. Men en liten stund i taget. Och därför sätter vi timstocken. Så när den piper får jag göra någonting annat som är utan skärm. Bara för att det inte ska bli lika jobbigt i huvudet eller vad nu det var. Jag hängde med halvt på det där. Nu pep timstocken så vi fick ändra tid nu. Så jag ska visa. Så nu är den på det här. Så nu så ska jag göra någonting typ så länge. För jag gick ner och frågade hur länge jag skulle ha paus. Och det var typ så här. Så nu medan den är röd innan den piper. Så får inte jag hålla på med skärmar. Så jag tog mina kuber och tänkte sätta mig och greja med dem. Och sen när denna piper så skulle vi fixa mig lite inför funkis. Vi skulle typ platta mitt hår lite så det blev, så det inte var så här. Men det är rätt platt, jag vet inte. Och sen så ja, fixa till lite. Nu pep precis denna. Men nu ska vi gå ner. Jag vet inte om vi bara skulle fixa håret. Nu ska jag ha med en borste och sånt. Nej, jag går ner och frågar vad jag ska ta med mig. Nu har vi fixat mitt hår. Och vi gjorde det så här. Alltså plattare. Sen satte vi bara upp en tofs. Här. Och sen så min guldiga rosett. Så vi gjorde faktiskt bara så här för att jag ville ha lite nedsläppt. Men alltså jag kan inte ha helt nedsläpp för då kommer luggen vara överallt när jag dansar. Men så här brukar bli bra. Men nu
timstocken är här. Och jag skulle sätta på den gröna. Och så fick jag spela lite Minecraft. Och när den piper så ska jag gå ner och äta lite middag. Och sen så efter jag hade ätit skulle jag nog ta på mig mina kläder. Nu har jag suttit och spelat ett tag och nu pep timstocken, så nu ska jag gå ner och äta lite, tror jag. Nu så har jag vetat om och ni kan få stå här kanske. Om vi ställer er där. Så det blev den här klänningen. Och sen bara svarta leggings och en rosett i håret. Så det här ska jag ha på mig. Men nu så skulle vi snart åka. Så jag har börjat packa lite. Jag ska ha med iPad, jag ska ha med kub. Jag vet inte om jag ska ha med någon mer kub. 2x2 också. Så jag har 3x3 och 2x2 med mig. Sen ska vi stoppa ner lite mat. Min mobil, den håller på att laddas nu. Men ja, nu ska vi snart åka. Nu har vi kommit fram, så nu skulle vi samlas här. Vi var lite tidiga, men nu ska vi samlas allihopa för att sen gå tillsammans in. Så vi ska sitta här bara och vänta och på alla andra. Några är inne på scenen och öva. Har vi kommit in här i green room och ja, nu bara väntar vi här. För sen så, vi skulle väl typ om en liten stund gå och träna och vara på scenen. Testa allting på scenen. Men jag tänker att ni får vänta här eller någonstans. För det är lite svårt att ta med er. Och sen så, ja, vi får se hur mycket det blir filmat här och sånt. Det är lite svårt att filma samtidigt som man är på scenen. Jag vet inte om ni hör, alltså det är mycket ljud nu. Men nu har vi precis övat på scenen och vi gick sådär. Alltså jag tycker det är jättejobbigt för det är så mycket människor på scenen och så här. Men jag får gå med Malin, alltså en som är här. Så jag får hålla i hennes hand och gå med hon för det blev lite jobbigt. Nu har jag gjort lite TikTok så nu vet jag inte riktigt vad vi ska göra. Jag ska lägga ut dem i alla fall. Nu sitter jag åt fel håll egentligen, men ja. Nu väntar vi på att det ska börja. Eller vi skulle gå ut hit så länge. Människor har börjat komma och här är fullt med människor. Så det är lite jobbigt nu, men så ska det snart börja och jag vet inte om ni hör mig, men nu börjar det snart i alla fall. Välkomna till Funkisfestivalen 2020! Vilken härlig stämning är den som stått i huset? Ja visst, och ni hörde förra årets vinnare Fredrik Jonsson! Till vinnare, Mia Lindström.
Gert Brussell, leende guldbruna ögon. Leende guldbruna ögon, har jag förälskat mig. I sina guldbruna ögon, så då kan det aldrig bli. Måste ha kaffe. Kaffe först. Ja, just det. Kaffegök. Lagen sig. Melodin nummer 3. Team Allan och Johan. Bara vanliga. Med hög och säga orden som de många gånger sagt. Så många gånger som man nästan tog på allt. Men jag tittar inte längre. Jag tittar upp mot tiden. Melodi nummer 4. Johanna Myrat. Finns inga ord. Maria Johansson, kom, kom och dansa. Always on my mind. Thank you.
Malin har med The Wonder of You. Clemens Lindqvist, efter brand. I love you! Dags att locka fram sin röstsedel. Ni har 10 minuter på er att rösta. Ni får sätta ett kryss på den som ni tycker ska bli Halmstads representant i Stockholm. Representant till semifinalen i Stockholm år 2020 är Alex Kron! Maybe I didn't treat you. Maybe I didn't love you quite as often as I should have. Little things I should have said and done. Well, I just never took the time. 'Cause you were always on. I'm so happy that you're
but you were always on my mind. Och alltså, han är jättebra, alltså, han är bra på fotboll med, vi spelar tillsammans i fotbollslag så. Eller han spelar i B och jag spelar C, men ändå. Men det var faktiskt, alltså, jag tyckte det var rätt låt som vann, men alla var ju bra. Så det gick faktiskt bra, men nu ska vi åka hem. Och jag är törstig. Och du ska få dricka. Ja, nu ska jag få dricka. Men alltså, det är fullt med människor överallt. Nu har jag kommit hem och jag sitter i min säng. Men jag tänkte förklara lite. För som ni kanske såg när jag var uppe på scenen. Så, alltså, jag vet inte. Alltså, jag gick ju med Malin. Jag och en annan, vi gick med henne och höll hon i handen. Men det var för att jag tyckte det var jättejobbigt. För att, alltså jag älskar att stå på scenen. Jag älskar att uppträda. Men jag tycker det är jobbigt när det är mycket människor. Och som ni såg på scenen, det var väldigt mycket människor. Och alltså, alla var överallt. Och jag visste inte hur jag skulle göra för att inte vara med alla människor eller så här. Så jag fick gå med Malin. Alltså, jag var lite så här om jag ens ville vara med. Men jag vill ju vara med. Jag älskar att stå på scenen. Så att jag bestämde mig för att vara med. Så jag fick gå med Malin i alla fall. Alltså, det var lite sådär. Jag var lite om jag skulle vara med. Men ja, det gick ändå. Men blir det så många nästa år så tror jag inte att jag vill vara med på det. Jag vet inte. Men jag tänkte jag försöka till det här. Att få vara med på scenen och sjunga. För det är ju det jag vill. Men jag kan också förstå att alla kan inte vara med. Och alltså, jag tycker det är roligare när det är såna som inte har varit med innan som får chansen att vara med. Jag tycker det är mycket roligare. Som nu när Alex, han fick vara med och han vann liksom. Alltså, han blev skitglad, jag såg det. Och liksom, det var så många som inte varit med innan. Sen var det några som varit med innan. Men ja, jag tyckte det var jättekul att se i alla fall. Men jag ville bara förklara varför jag typ gick runt på scenen och så typ lite rädd ut. Jag var lite rädd också. Men alltså, jag vet inte. Jag tycker bara inte om när det är mycket människor överallt och man ska trängas och så här. Jag tycker det blir jättejobbigt. Men jag överlevde. Så att jag lyckades med det, men det var jobbigt. Men nu ska jag i alla fall i säng. Men jag hoppas att ni tyckte det var kul att vara med. Och klicka gärna på tummen upp. Kommentera om det är någonting. Dela och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!